De var världens mest firade barn och Kanadas största turistattraktion, femlingarna Dion. Nu visas den verklighetsbaserade miniserien om deras liv. Om den enorma industri som växte upp kring de små miraklen. Om miljonerna som alla ville åt och som fördrev föräldrarna ur barnens liv. En solskenshistoria som blev en familjetragedi. Dessa fantastiska femlingar ikväll 21.30 i tvåan. Same procedure as last year, Miss Sophie. Same procedure as every year, James. Vi gratulerar. När man ska fira någon, då ska man naturligtvis sjunga. Då är det sång på gång. Men det finns ju också postogram. 10 kronor per postogram tillfaller Radiohjälpen. Visste du att Radiohjälpen förresten varje år samlar in miljontals kronor för hjälp till människor i omvärlden? Radiohjälpen samlar också in pengar till forskning kring våra vanligaste folksjukdomar och för stöd till svenska handikappföreningar. Och vet du, om du vill uppvakta någon kan du också göra det genom en gåva till Radiohjälpen. Eller varför inte köpa ett postogram som säljs på landets postkontor. Men du ska naturligtvis också sjunga. Vi gratulerar, vi gratulerar, vi gratulerar på din födelsedag. Visste ni att Gustaf Fröding under en tid talade utpräglad skånska? Och att han var mitt inne i den stora brandkatastrofen i Karlstad 1865. Ja, det här och mycket mer om Gustaf Frödings unga år får vi nu reda på i programmet Sprutor, Dåna, Hovar, Stampa.